Reagera på era freestyles. Så nu har jag skickat med en kille som heter Ville.d7 på TikTok. Så låt oss se vad han går för. Lyssna på svennen, ni vet jag är galen. Trycker från första direkt till Lagdalen. Man la min tabbe med Aina i baken. Sitter och skriver på mina rader. Han påminner jävligt mycket om Aina. Alltså när det gäller flow, när det gäller ursprung, när det gäller attityd. Text också. Ja, man märker vem hans favoritartist är. Du skulle kunna visa mig låten och lägg Einars ansikte över. Jag hade trott på dig direkt. Svär att era ögon bara svider. Inata på en svenne. Han är duktig. Speciellt alltså, man märker han är ung. För hans ålder, wow. Jag skulle enkelt kunna se honom vara med i nästa generation av rappare. Men sen texten, alltså det är lite synd att så unga blivande artister har såna texter. Även om det är sant eller falskt, det känns som att det glorifieras att man ska komma in i den livsstilen. Samtidigt, jag är inte här för att döma honom. Han har talang. Så shoutout till Ville.d7. Tror definitivt du kommer bli en stor artist. Vad tror ni? Kommentera och glöm inte att följa.